Alltså man föds ju inte rasist, nej, utan det man lär sig. Mm. Lite där, då kanske alla är rasister, trots allt, men omedvetet. Du lät handlingen ske utan att säga ifrån. Om vi alla ska bära på samma rädsla hela tiden, då kommer inte samhället utvecklas någonstans. Nej. Vi måste alla ta ett aktivt ansvar. Sverige är mindre rasistiskt än andra länder. Vad tänker ni när jag säger så? Det är nog lite mer smygrasister i Sverige, skulle jag tro. Men det är lite som vi sa innan också. Man vet ju inte om någon är rasist. Man, som du sa innan, att man kan ju tänka rasistiska saker men inte se dem utåt. Och då verkar Sverige som ett mindre rasistiskt land. Och en del i forskningen säger också att Sverige har en självbild av att liksom inte identifiera sig med rasism överhuvudtaget. Och vilket gör att man ofta säger att ja, men så fort rasism kommer på tal då, så säger man att ja, men titta på det landet istället. Och så kan det ju vara, det kanske är värre i USA eller vad det nu må vara. Men det betyder ju, genom att hela tiden hänvisa till något annat, gör ju också att fokuset på den typen av rasism som vi har här, det försvinner ju så att säga. En liten fundering här. Om jag skulle säga att alla är rasister, vad skulle ni säga då? Jag skulle nog inte hålla med. Nej. Därför att jag tror de flesta, många som själv kanske är utsatta för rasism, inte liksom själva är rasister. För de vill förmodligen inte utsätta andra vad de själva liksom blivit utsatta för. Ja, alltså jag hade sagt lite det. Jag vill säga att alla har väl alltså stereotyper, kanske lite så här fördomar, men alltså man har inte den där tanken av att man är värd mer än någon annan. Men när går det över till och från att ha bara en liksom mer allmän fördom till att det blir rasistiskt? När tycker ni att det blir? När går det dit? När man ser sig själv som bättre än någon annan. Just det. Man pratar ju en hel del om det här med strukturell rasism i samhället, som ni säkert har hört talas om. Och lite kring det handlar ju om det här med normer, värderingar, tankesätt och så som präglar hela samhället. Så då blir det väldigt svårt för någon att ställa sig utanför. Så att även om jag har liksom den här hudfärgen som jag har och den bakgrund som jag har, så skulle jag inte kunna säga att liksom, nej, men jag har aldrig tänkt en rasistisk tanke. För det är ganska omöjligt att det ska ha varit så. Jag håller med det här med de rasistiska strukturerna. Mm. För vi har sett och vi har hört mycket på sociala medier om andra länder. Mm. Men även Sverige. Där liksom, ja, men det finns hela tiden i samhället. Det, liksom, det är typ en del av grunden, vilket är synd. Mm. Men så är det. Och då blir det lite där, då kanske alla är rasister. Trots allt, men omedvetet. Ja, alltså så här, utan att man tänker på precis, det. Precis, för att lite den bilden jag själv har fått av rasister är de här som verkligen uttrycker sig att jag är rasist. Liksom. Ja. Och då tror jag att de här kanske, man ser dem lite som extremister kanske. Mm-hmm. Att de är väldigt tydliga. Mm. Och det är därför jag tycker frågan är svår. För att om man lägger kanske någon kommentar eller har ett tankesätt som ni ser det här med samhällsstrukturen, att man blir en del av det, då kanske man har rasistiska inslag utan att vara medveten om det själv. Jag tror också att det som hände i typ USA, det med 9/11 och sånt, alltså att efter den händelsen så började många amerikaner typ hata på araber. Exakt. Och så. Ja. Och jag tror det kom därifrån med 9/11, att många blev rädda av just den folkgruppen och så. Mm. Och nu kan man se att de flesta av amerikanerna är väldigt rasistiska av sig, och de uttrycker det väldigt mycket också. Mm. Som deras före detta president också, Donald Trump, han var också väldigt... Han är väldigt rasistiska drag av sig och så. Nej, men absolut. Ja. Jag tror även sådana händelser som 9/11. Det är ju inte nu ett krig, men det är ju ofta sådana händelser som kan ha, som 9/11, att det har gjort så att kanske folk med, alltså som har sådana här rasistiska tankar redan långt ner, som du pratade om innan med, att man har det inom sig, alltså fördomar och rasistiska tankar. Att det kan komma upp efter en sån händelse och då blir det mer alltså normaliserat, det är okej. Okay, ja, kanske att vara lite rasistiskt mot... Mm. Alltså folk från Mellanöstern till exempel, eller muslimer. Alltså
alltså jag tror inte, egentligen kanske man inte har ansvar för vad andra säger så. Mm. Men jag tycker fortfarande att om man känner, om man är i en situation där man själv märker av det är jättefel det den personen säger. Mm. Så tycker jag fortfarande att man har liksom ansvar att säga ifrån. Mm. Vi kan, det är lätt att sitta här och säga att ja, jag hade gjort det. Men vi säger liksom att det är så här typ fem stora, alltså så här riktigt stora skinheads exempelvis. Alltså jag hade så här okej. Okay. Alltså så länge de inte så här är fysiska mot en person så hade jag nog inte vågat lika mycket som det är lätt att sitta här och säga att ja, klart det är dåligt att vara rasist. Det är samma sak som mobbning. Mm. Om vi ser någon som blir mobbad och du inte säger någonting, då är du nästan lika skyldig som den som faktiskt mobbar. Du gör lika fel. Ja, för du vågar inte säga emot. För då kan du sitta där, ja men jag gjorde ingenting. Nej, men du satt och tittade på. Du lät handlingen ske utan att säga ifrån. Det är liksom kanske en rädsla, så här, gå emellan ett brott eller någonting. Du bär på en slags rädsla att du kommer vara nästa offer. Mm. Men det är också så här, om vi alla ska bära på samma rädsla hela tiden, då kommer inte samhället utvecklas någonstans. Nej. Vi måste alla ta ett aktivt ansvar. Mm. I vissa situationer också kanske det är bättre ifall man märker att någon blir utsatt för rasism. Istället för att då gå mot dem som uttrycker sig rasistiskt kan det ju vara mycket lättare att istället försöka hjälpa den som blivit kränkt då och se så att allting är okej med dem och försöka stötta dem. Det pratar man ju också om en hel del, liksom det här med antirasistiskt förhållningssätt. Att vara antirasist, det är inte en neutral handling. Det räcker inte med att man säger att ja, men jag är inte rasist, så då är jag antirasist. Man föds ju inte rasist, utan det man lär sig. Mm, mm. För det som jag sa, när man gick på dagis som man var liten, då visste man inte liksom vad rasism var egentligen. Mm. Då lekte alla med alla. Mm. Så. Och det, var liksom, det är inte för att man blir äldre och någon förklarar, alltså såhär, verkligen berättar om det. Och sen så får man ju olika fördomar med sig hemifrån. Så det är att försöka jobba där alltså när man är liten, så man inte får de fördomarna. Mm, mm. Mm. Jag tror det är lättare att jobba förebyggande och jobba så att göra det bättre idag för denna generationen som kommer nu och som lär sig idag. Och sen försöka fokusera på att de blir bättre än generationen innan och så vidare. För jag tror det är väldigt svårt att så här, få folk att tänka annorlunda. Mm. Framförallt ifall de är lite smygiga med det då. Verkligen. Ju mer vi pratar om någonting, desto större chans har vi att liksom kunna göra någon form av motstånd.